Ya da Amaran. Till en ny vlogg och talk. Idag är det näst sista dagen vi är här, eller är det? Vi trodde vi skulle hem på måndag, men det var tydligen fel. Vi ska hem söndag klockan 10:15 eller vad, ingen aning. Fan, alltså what the fuck. Det stod så att vi skulle komma den 2 april, men nu är det 1 april. Jättekonstigt, skitsamma. Idag kommer det bli fett rolig dag. Jag och Daniel ska i alla fall gå nu till Starbucks för att ladda upp min video, följ med. Här sitter vi och laddar upp vloggen som ni redan har sett förmodligen. Den är på 20% och det tar jättelång tid. För nätet är så segt. Ändå internet delar vi från Daniels telefon och han har bra med nät liksom. Är det mörkt här? Ja. Då går vi in. Så det vi tänkte göra är att ta laptopen och gå till Starbucks. För det ska tydligen vara rätt bra nät och det är jättenära här. Och sen när vi laddat upp videon, då ska vi dra tillbaka. Bara byta om till badbyx och så vidare. Sen ska vi dra till, vad heter det? Siam Park. Något vattenland. Alla har sagt att vi ska dit. Alltså verkligen alla. Okej, inte alla. Men väldigt många har sagt att vi ska dit. Det ska tydligen vara fett nice. Och bara, dra inte dit, då är det dumma huvudet. Och det är jättenära vårt hotell. Det tar typ 5 minuter att gå max. Så vi ska, vi borde dra det snart. Klockan är typ så här 1:30 nu. Vad är klockan? Klockan är 1:30. Och klockan är mycket. Vi borde börja det där. Vi borde börja rulla dit. Nu drar vi till Starbucks, så häng med. Vi ser på toapapper och här finns det, så att jag gör det. Ta en till. Det var din mobil då. Det var min lur, ja. Tjena. Handduk. Vi har. Det räcker med en. Ja, nu drar vi. Så det är så här man får göra när man vill ladda upp en video här i Teneriffa. Det gick fan bra att ladda upp den förra vloggen. Men här så funkar det typ inte. Nu, jag vet inte vad det är, så vi får gå på gatan direkt efter lite bättre nät. Den är på 20% nu, men det tar sin tid. Vi är här nu och vi har beställt 2 grejer. Vi har en platta borta, så vi har nätar också typ. Sen om nätet är bra nu inte, det vet jag inte. Men vi beställer typ en iste och vad mer? En frappe. All right, så vänta på det. Det blir gott faktiskt, så jag är typ sugen på det. En har kommit faktiskt. Va? En har kommit. Ja, då har det. Vem ser det? Det är din va? Det är min, fast det står ditt namn. Så Sam. Kolla. Men ska jag sitta och bara Samuel. Wow. Din onyttiga jävel Daniel. Förstår du vad jag menar? Låt mig vara tjock. Låt mig. Vänta, va? Varför är den röd för? Jag vet inte. Va? Vad är det här? Tror du det är gott? Nej. Alltså lallar mig, men det var askonstigt. Ew. Smakar ingenting. Ew. Allt är så jävla smaklöst i det här landet måste jag bara säga. Men vad fan? Va? Okej, jag måste få en smaka in. Och du sa för typ 2 sekunder sen. Ska du sitta och vara onyttig? Din var ju 100 gånger godare. Alltså du vet iste, alltså du vet den där ljus... typ såhär vanilj... Men ja, du vet, ingen... ser som okay, mjölk kan se ut såhär. Ljusbrun mjölk typ, det är såhär iste. Men är det chai latte? Oh my god, det var chai latte. Alltså, det var chai latte, det var chai latte, det var fucking... iste säger du till mig. Ja, vad fan händer alltså? Vi har suttit där typ en halvtimme nu och vi har kommit 2%. Alltså vi är 23%, det var 21 innan. Genom att Starbucks internet är inte bra alls, det var riktigt dåligt. Nej. Så jag bytte precis nu till Daniels mobil igen. Och Daniel har typ lite bättre nät än vad jag och T har på våra mobiler. Så han internetdelar till våra till datorn, så går det mycket snabbare. Jag fattar inte, det gick jättesnabbt när vi laddade upp förra videon. Typ såhär, i förrgår, mitt på natten. En timme? Ja, typ max en timme, så det gick skitsnabbt. Och nu såhär, det tar så jävla lång tid. Jag vet inte när videon kommer komma upp nu. Det är knasigt långt alltså, långsamt. Men vi väntar typ och ser vad som händer. Just nu går det jävligt segt. Vi funderar typ på att gå tillbaka sen tror jag. Och sen typ lämna datorn på rummet, sen gå till vattenlandet. Typ något sånt där, ingen aning. All right, vi ska typ dra hem nu alltså för 26% och vi är så där typ, alltså nu typ en timme sen vi gick hemifrån typ. Ungefär, nästan. Så det är sjukt. Så vi drar tillbaka, lämnar datorn och så drar vi till vattenlandet, all right? All right, vi är utanför den här vattenparken nu. Vi ska kolla vad den går för. Är den nice eller inte? Många sätter, eller alla sätter typ så här världens bästa, en av världens bästa vattengrejer. Jag har ingen aning. Vi går in och kollar. Vi har GoPro på just nu och det är för att vi pratar inte med den stora kameran. Och GoPro är vattentät, det är inte min stora kamera. Så det blir GoPro nu när vi är här. Och sen, ja, nu kommer en buss, vi måste gå in. All right, vi är inne här nu i den här parken och de stänger om 2 timmar exakt. Så det vi gör nu är att vi måste lägga våra kläder någonstans så vi kan kringa runt och sen bara åka någonstans. Så är det. Men vart ska vi lägga de grejerna? Det är ingen aning om. Det är en bra fråga. Det står det är så här gubbar man inte får vara här. Kolla det så här. Jag bara, vi kör först här. Ska vi börja här? Alltså, oh, hur det är fan, det är sälar och grejer. Vad fan är det för djur? Det är det största i världen. Det var stor nummer 1 i hela världen. Gör det? Gör det? Ja. Jag tror inte, ingen aning alltså. Men det är tydligen stor som fan. Daniel! Han är som ett barn alltså. Här, Daniel, här du är som ett jävla barn. Du är som ett fucking barn. Vad sa du?
Vad? Här med hajarna. Nej, är det hajare? Det är det där röret som åker. Det är det där röret. Kolla. Åh fy fan, vad läskigt. Nej, jävlar vad jävlar, nu kör vi! Jag ska åka den här första. De är riktiga pussis, alltså, de vet inte vad adrenalin är alltså. Jag kunde inte räcka. Fan, jag kunde inte räcka. Helvete! Han sa åt mig. Han sa åt mig, han bara, hörru, ta inte upp armen. Och så bara, kunde jag inte få upp den. Och sen så sa han bara, hej. Okej, okay, alltså helt ärligt, den outtrip är inte så jättenice för man var tvungen att upp, eller jag blundade hela tiden, ni gjorde också det va? Ja, jag öppnade typ i slutet lite, jag försökte. Ja, jag med, och jag vågade inte, om man tog upp huvudet, då skulle man se den här grejen, och då typ dör man, alltså, eller inte, alltså, det är... ingenting av akvariet eller någonting. Nej, man såg ingenting, för man åker igenom ett akvarium där det är hajar tydligen. Vilket är sjukt nice egentligen, men Daniel fick själv som fan för han hade en GoPro i fickan och skulle filma. Jag höll ju så här. Och så precis när han fustade iväg, men så gjorde jag så och skulle ta den. Han bara, no, no, no. Och så bara tog jag, fastnade jag, så kunde jag inte ta upp den. Och så bara tog jag så här ändå och bara, fan. Tänk om GoPro hade ramlat ut. Ja, jag vill inte hälla. Ja, Tera vill gå inte hälla. Jag vill lite om det blir en höger, men det var ingen så här värsting grej. Nu ska vi testa någon sån här sak. Jag vet inte fan alltså. Gå inte så snabbt, jag försöker ju få med dig här. Det här är vår B-roll, det är det här vi kan ha liksom. Vi har inte min kamera. Nu kommer lite musik. Så. Opa bratana! Ja, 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 ja! Alltså, okej, kolla. Vi hade vårt skåp här då. Och nu när vi skulle hämta våra grejer här, nu är jag bara klart och grej. Jag bara, vart är min telefon? Och jag minns att jag la den där uppe. Och den har legat där uppe hela tiden, i över 2 timmar nu. Fy fan vad läskigt, helt ärligt. Alltså, någon kan ju bara ha tagit den. Alltså, du är dum i huvudet, Samuel. Oh my god, fy fan. Alltså, jag har typ efterrädd, alltså, helt ärligt. Vad sjukt. Alltså, jag är 100% seriös. Ah, ja. Men nu har jag mobilen, nu drar vi härifrån alltså. Wow, vi sitter på BK nu och vi har beställt lite mat här. Jag beställde en, vad fan var det? En big bacon burger king, jag har ingen aning. Fet jävla burger med massa bacon och dubbelost och grejer. Sen tog jag en long chicken också, tror jag den heter, long chicken. Jag tänker så här bara, den här kommer inte jag bli mätt på, den är typ sådär lång ungefär. Så jag beställde en sån här också stor, så de är vatten till det. Och det är det, och jag käkade ut nu, det är faktiskt mycket godare än Donken. Så om ni drar hit, käka inte Donken, dra till BK, mycket bättre. Pommesen var jävla bra också. Alltså riktigt bra. Det smakar mer mat där också. En i Sverige, Det är nice. Jag tog Italian bites också. Det finns på sig i Sverige. Finns mycket där. Fan vad gött, nu ska vi käka må bra. Yo! Yo, vad händer? Klockan är väldigt mycket senare nu. Alltså, vad var det sista vi gjorde? Ni har sovit, ni två har sovit, de två. Ja men alltså efter vattenlandet, vi drog BK och sen drog vi hem. Jag sov, Tera sov, Daniel körde sin jävla livestream som vanligt. Nu är det i alla fall klockan 10 på kvällen och vi ska då käka lite middag. Och sen så ska vi dra en utgång vid en beach club som är fett jävla nice än. Och vi ska möta upp våra svenska vänner sen också som är här. Som vi har lärt känna här på något jävla vänster, ingen aning hur. Men vi ska då käka någonstans, vi vet inte var vi ska käka. Men vi måste skynda oss för klockan börjar bli rätt mycket. Så vi går typ så här ganska något hotell här. Så finns det en supermarket och lite affärer eller vet du det. Så här klädbutiker och lite restauranger och så vidare. Det var på Starbucks innan, så vi typ tänkte käka där någonstans om det går. Och för din här hotellet och så vidare. Så ja, vi får se vad du har att erbjuda. Så
Nice, nice, nice. Okej, vi kollar menyn just nu, men man kunde tydligen käka. Vi trodde det var för mycket, alltså det var för mycket, men det gick tydligen att käka. Pizza. Pizza och hamburgare, det är det vi har käkat här, men vi kör det. Vi kör igen, all right? Hittar du någonting gott, eller? Ja, hamburgare, lite sandwich. Ja, nice. Då har vi en DJ också. Wow, vår mat kommer hit, vi har pizza. Vad händer? Det är nice, det är nice. Sociala jävlar, vad nu gör vi ner den. Mobilen? Oh, shit. Pizza och hamburgare varje dag, ni kan den, jag kan den. Vad händer, nu ska vi försöka, må bra, ha det bra, vi ses snart. Ching chang. Vi kör klart nu och vi packar till hotellet, eller ja, det är typ här. Där var vi käkade där borta, om ni ser. Och vårt hotell är, alltså, ja det är här. Det är något piano här inne i lobbyn. Och det är, alltså det är så här en bar och grejer. Daniel ska typ fråga om han får spela på pianot. Han ska alltid hålla på och äventyra lite. Varför ska du göra det, Daniel? Det är kul. Du är lite musikalisk av dig. Så han gäspar redan klockan 11. Ja, jag är fett. Det är lite hemligt. Ja, lägg av till er. Han verkar få dissen där borta med några frågor. Får han dissen eller? Jag tror det. Det ser ut som det, eller hur? Det ser jävligt. Ja, han fick dissen. Han hade kopplat ut PA så... Skulle du fått annars? Nej. Jag vet inte, när han pratar spanska, jag förstår inte mycket spanska, men han sa typ bara, nej men jag har kopplat ut den här grejen. Och det kommer ta så mycket tid att koppla in allting, du borde kommit hit tidigare. Okej. Yo, all right! Välkomna till en ny dag hos folk. Det är vår sista dag här på Teneriffa. Fan, man säger till en på Teneriffa eftersom det är en ö, och jag vet det. Sorry, jag kan det egentligen. I alla fall, det är sista dagen på Teneriffa. Och solen skiner, det är typ inga moln, det är jättevarmt ute som ni kan se här. Det är nice. Så vi tittar lite stranden, solar lite i det sista, får lite tan liksom. Vad hände igår egentligen? Vi var på vattenlandet. Vi gjorde inte så mycket egentligen. Just det, vi stack och käka grejer, det tog jag med på. Tjena. Och sen var vi på någon sån här beach club igår. Men jag tyckte helt ärligt inte det var så jättenice. Vad tyckte ni boys? Nice. Nej, det var så här. Det var ingen musik. Det var ingen musik. Nej. Som med text eller någonting. Det var bara så här dum dum dum. Ja. Och sen det var typ inga i vår ålder där, det var bara liksom äldre folk. Och jag vet inte riktigt, men det var nice som fan alltså, upplevelsen, och det var så här fint ställe som fan verkligen. Som sagt, vi ser honom i stranden nu och bara chilla där. Och det är klockan är, vad är den? Typ 12? Nej, oj jävlar, den var fan 1:30, tjena. Så vi hittar vår lilla place här då, vid en liten typ, vad ska man säga, uteservering här. Och vi har extremt fin utsikt här över vattnet, det är mycket vågor. Det är en strand där borta och det är strand här och det är så jävla stort kroppat med folk. Så det här är inte en secret strand, jag vet inte om man får vara egentligen, men vi bröstar den och bara... Vi tar risken och är här ändå, så det verkar fett nice. Det är sjukt varmt idag, bränner mig som fan på sanden, alltså det är helt sinnes, men wow! Vi sitter på en båt med en trampbåt och vi har lite gäster här. Vad händer? Tjena! Hallå! Jag är Emma. Jag heter Funke. Ja, det är trevligt kaffe. Ja, Funke. Vi hyr en sån här trampbåt här. Vi känner bara, varför inte? Det är sista dagen här och det är fint väder, det är nice. Åh jävlar, vad fan. Ni måste svänga så här. Jag svänger ut fel håll. Oh. Jag kommer krocka dem där. Hallå, tjena. Hola. Hola, ¿cómo estás, amigo? Muy bien. En timme av i alla fall och glider runt där, så det är soft. Theo ligger och glassar sig på stranden någonstans, långt därifrån. Så soft. Jag svänger, det är fan svårt. Fan. Du skvätter fan på mig alltså. Tjena, nu har det gått en timme. Ja, nu har det gått en timme, nu åker vi tillbaka här. Och fan alltså, jag känner mig typ bränd alltså, kom i min arm. Alltså jag säger så, om ni är i Teneriffa, det var ju några som var här. Det är så jävla värt att hyra en sån här trampbåt. Bara typ 15 euro för en timme. Och så kan ni bara åka ut och bara chilla och bada. Här är stenar. Han bara chillar här, kangen ligger och sover. Wow, all right, vi är på väg till Donken nu. Vi ska checka lite lunch, klockan är typ 4 dock. Så det är ganska sent, men vi äter sent, det vet ni. Ni har lärt er det nu. Och jag har typ bränt min nacke, den är helt jävla röd efter den här båten. Men som sagt, det sista dagen måste få sin tan liksom. Vad händer annars liksom? Man kan inte komma tillbaka till Sverige och vara blek liksom. Det är så här, annars blir det solarium på flygplatsen som Alpsix ges med. Donken är dåligt, jag vet. Vi ska inte käka det egentligen. Men det ligger här, det finns en Donken här vid stranden. Eller jag tror det är där borta egentligen. Den här Donken vi går till nu. Eller jo, du kanske är den här? Vi har inte varit på den. Det finns en Donken här, där man kan käka liksom, alltså vid stranden, alltså precis. Alltså typ, det är sjukt nice. Men Donken är äckligt och vi skulle typ inte äta det, men det är så här, vi vill bara ta någonting lite snabbt och enkelt. Inte så här värsta restaurangen nu, så vi bara tar det, vem bryr sig liksom. Så vi ska inte gå och testa det, får vi se om det smakar godare idag. Jag tror inte det, men vi kollar, kanske, vem vet. Alright, vi sitter inne på Donken här nu och vi har beställt. Jag beställde fan grejer för typ 170 spänn. Jag tog två jävla... fetingburgare ska vi se, med någon typ kyckling och ostar, två likadana sådana. Så tog jag 6 nuggets också.
fick jag 6 stycken. Ja, det fick jag. Och sen en vatten på det, så det ska bli jävligt gott. Jag ska kolla ifall det är godare. Jag ger en review sen efter vi har klart om det var bättre här än, än på förra donken vi käkade, för det var ju skitäckligt. Men Daniel står och beställer där borta, det går inte så bra. Men ja, nu ska käka och må bra. Bam, bam. Vi är inne på Zara och kollar lite kläder faktiskt, för Theodor och Daniel har köpt massa grejer. Jag har inte köpt ett skit här. Alltså jag har verkligen inte köpt någonting, jag har bara köpt mat liksom. Du är inte det här var inte stor, skojar ni med mig? Du är inte så stor än. Nej, inte än. Käften. Det är bättre, tror jag. Var det nice, seriöst? Det var nice. All right, nu har vi varit inne på Zara och Bershka tror jag heter. Heter det Bershka? Bershka, jävligt right. Nice. Ja, dock kan de inte så mycket killkläder, men jag köpte ett par mjukiskorts för det kan behövas. Jag köpte en hoodie. Du köpte också? Nice. Ja. Nej, men jag diggar mjukiskorts som fan, jag tycker det är fett nice, så jag köpte det. Nu tänkte vi typ dra tillbaka till rummet, för de har stärkt vårt rum nu efter typ en vecka. Ja, det har gått en vecka nu, exakt. De har typ skickat, alltså jag ska inte nu, 10 lappar under vår dörr där. De har ringt oss typ 3 gånger och sagt bara, vi måste städa ett rum nu, bla bla. Vi är inte städa på skitning och vi vill inte ha någon som kommer in i vårt rum och städa, för vi har typ grejer där inne. Grejer. Alltså ska vi helt ärligt, jag tror vi har grejer där inne för typ över 200 000. Jag skojar inte. Med alla datorer och kameror och grejer. Helt ärligt, jag vågar fan inte, jag litar inte på någon städerska. De kan ju plocka vad fan som helst liksom. Eller så har du datorn framme. Ja, men vad fan liksom. Jag vet att de säger på hotellet, bara, nej de kommer inte ta någonting. Men jag har varit med om så mycket folk, polare och grejer som varit på hotell. De har lämnat grejer och de har blivit av med saker och så vidare. Så jag litar fan inte på det där, helt ärligt. Det är därför jag bara, men vad fan, vi skiter i städningen så bara. Men nu vart vi typ tvingade, så vi typ fick låsa in massa grejer. Vi låste in massa grejer i något kassaskåp där, men det får inte plats mycket där. Och sen tog vi med väldigt mycket, därför är vi med oss douchebaggen och så vidare. Dock så lämnade jag laptopen där nu, men vi får väl hoppas på det bästa. Jag tog så här kort såhär, på alla så här skor och grejer vi har där. Med såhär klockor, smycken och datorer och grejer. Så tar jag kort liksom och visar det här. Om någonting försvinner så visar jag bara bilden liksom. Men skitsamma, de har städat vårt rum nu. Och vi kan inte sola mer för vi är solbrända. Så vi ska ta en taxi tillbaks nu. Till hotellet, chilla lite där. Sen får vi se vad som händer ikväll. Så yeah. All right, sitter en taxi tillbaka till hotellet nu. Och vi ska typ avsnacks chilla där lite. Och tror du några grejer i baxaret gör det? Jag vet inte fan. Jag tror inte det. Om du drar på så jävla röd så är det så att jag har bränt mig. Jag kommer bli mörk ikväll. Det är allt som jag. Jag tror taxipengarna där vid tvn, jag tror inte de är där längre. Tror du inte? Nej. Hur mycket var det? Inte mycket. Kanske 2-3 euro. Jag vet, vem fan tar 2-3 euro? Jag har i alla fall med allt han säger. Men ja, nu drar vi hem. All right, får vi se hur vårt rum ser ut då. Oh nice dude. Wow. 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 Vänta. Alla mynt är kvar. Nej. Taxipengar. Hej, vänta, har de diskat åt oss? Nej, de tog bort våra flaskor. Ja. Nej. Nya handdukar. Toapapper, vad händer? Ny tvål, det behövs. Ja, det här. Ja. Nu ska jag, ja. Har du sett vår säng eller? Ja, den är liksom ny. Nej, men Daniel, fy fan. Vet du vid den här sängen var? Efter det helt grusig och äcklig. Efter en vecka. Vi ska nu sova på det här. Oh my god, vad röd jag är! Kolla, min tisha också röd. Så nu är rummet helt cleant och klart. Dock ska jag bara sova en natt till. Alltså det känns lite så här tja egentligen. Fan vad skönt. Vi behövde lite clean kände jag. Men ja, det verkar vara nice. De har inte pillat på så mycket. De har till och med vikt upp så här linnenager som låg på golvet här. Så de har ju gjort det jävligt snyggt. Så big up! Tack som fan för det! Wow! Du behöver den, okej. Okay. Ja, yes. Ja, men axlar. Skönt. Nu är det sista dagen här, eller det är, vi ska inte ens ha kvar här då. Vi ska dra nu, bussen till flygplatsen går om, vad är det, typ 4-5 minuter. Vad sa du? 5 minuter. Om 5 minuter går bussen till flygplatsen. Missar vi den, då missar vi flyget, då är det knas. När man är med mig, då vet ni inte, det är det sista sekunden som gäller. Vi har packat och så vidare och det har varit lite stressigt. Håller du? Vad sa du? Håller du? Ganska stökigt här inne, men så är det. Och nu packar vi upp det sista. Eller vi är typ klara. Vi måste jalla. Så nu ska vi tyvärr hem. Vi har varit här en vecka nu. Men jävligt kul och skön semester. Vad säger ni boys? Det har varit fett fucking nice. Det var faktiskt riktigt nice tid. Ja, det var faktiskt riktigt kul. Det är typ mycket roligare än jag trodde. Vi har inte filmat allt, verkligen inte allt. Vi har filmat en bråkdel av vad vi gjort. Vi har inte kunnat ha med oss kameran på alla ställen och så vidare heller. Men 3 vloggar kommer det bli från det här från Teneriffa.
Två finns redan uppe nu och den här vloggen som ni kollar på nu är den sista vloggen. Ja, det är det. Nu ska vi dra till... Nu ska vi med. Och vi alla kicka Supreme. Vart är Supreme? Supreme, ja. Ja, men jävla seriöst. All right, nu måste vi fan gå. Nu är det knas. Tedo är riktigt jävla lack. All right, så nu har vi checkat ut. Och jag checkade ut 43 och bussen går 45. Eller den skulle gå 45. Den har inte ens kommit nu. Det är någon annan buss här bakom. Jag tyder var den hela tiden. Så jag är så jävla rädd att alla skulle åka utan mig. Och jag bara, fan, jag måste ta taxi till flygplatsen. Men det är typ, det är lugnt alltså, för bussen har inte kommit än, den riktiga som vi ska åka med. Och sen var det typ knas som jag skulle checka ut för, ja, jag tänker inte nämna varför. Nej, det är inte ens värsta grejen. Bussen lär komma när som helst hoppas jag. Och sen ska vi till flygplatsen, sen ska vi hem liksom. Tråkigt, men så är det. Och trött är jag, typ. Ja, hej. Ja. Välkommen till en ny video. Jättekul att ha just dig här. Just dig här. Har du tittat på bussen nu och vi är på väg. Det tog lite längre tid för vi skulle så här, åka runt till massa andra hotell och hämta upp andra folk. Men nu är vi fullt på bussen här. Och jag och Daniel sitter där. Och Tio. Jag vet inte när flyget går, men... Det går... Om typ 2 timmar kanske. Wow, vi är inne på flygplatsen nu och fan vad nice. Nej, det är inte alls nice. Jag vill stanna en vecka till. Minst en vecka till. Ja, jag vill stanna en vecka till. Tio. Är det bra? Tio. Det är jävligt. Är det bra? Tio. Jag tycker att vi ska köpa BK till flyget. Ja, jag har inte ätit alls någon burgare eller pizza när resan. Okej, jag har ätit hamburgare och pizza varenda jävla dag. Och jag har inte ens lagt upp. Eller visat alla gånger jag ätit pizza och hamburgare. Så jag, alltså, det är helt jävla sjukt vad jag lagt på mig på kaggen alltså. Nu blir det fan deff när jag kommer hem alltså. Ja, alltså jag har en fråga. Och jag tror att väldigt många undrar också. När började din deff-serie? Hallå? Din deff-serie? Samuel, din deff-serie? Hallå, när börjar den? Hallå? Deff-serien! Hallå! Okej, nu har vi gått igenom securityn igen. Och jag blev så här stickprovad igen. Och... Vad fan är du? Aha. Jag snappar. Ja, okej, okay, nice. Jag blev så här stickprovad igen och den här gången var det typ ännu mer så här allvarligt tydligen. Alltså jag fick gå åt sidan och stå där så här fett länge och hålla på. Och gå igenom alla mina grejer och så här gjorde så här bombtest och grejer på mig. Så jag har så här bomber och granater på mig. Eller de gör någon så här jävla grej, typ stickgrej. Men varför gör de det på mig? Alltså helt ärligt, vad har jag? Alltså... Jag gick igenom den och så bara lyser rött och mina grejer. De tänker så här. Jag dumme huvud. Nej, de tänker så här, jävla stor han är. Han måste ha någonting under. Han går på steroider. Nej, jag har bara muskler. Jag har så gansar under. Nu är jag inne, jag klarar mig. Och jag har en plan kommit typ en timme. Så vi ska bara kinga runt här på flygplatsen. Ganska lökigt, men ja, fan. Tjena. Det är vi ska göra. Jag ska leta efter en jävla plats med ni beställer mat med. Men det är helt jävla fullt där, för det är bara massa kaggar överallt. Lycka till. Okej, vi hittar något ställe vi kan käka på här och det är konstig jävla mat här, men ska jag där. Vad är det för mat? Cantis chicken wok, vad annars? Det kostar 200 spänn, alltså för de här två. Alltså ser ni lite där? Helt sjukt. Och det är typ vår lunch. Vi kommer komma hem typ såhär 8:30 ikväll, så ja. Och vi, jag tror inte vi har någon mat på planet, så det är såhär knas, men vad fan. Flygplansmat är inte nice, tycker inte jag. Så vi käkar det här och så bara däcker ut på planet, förhoppningsvis. Så är planen i alla fall. Och nu ska vi käka. Må bra. Ha det bra. Vi ses snart. Vi sitter på flygplanet nu här och vi ska lyfta typ när som helst. Så det är fett nice. Vi bara kingar. Wow. Så över 6 timmar nu ska jag flyga. Jävligt jobbigt, men jag sitter fan lite bekvämare. Gör du inte det? Vad sa du? Jag sitter lite bekvämare just nu faktiskt. Samma här faktiskt. Så det är skönt. Det är lite mer skönare sätten tycker jag. Ja. Mm. Och Daniel sitter där. Han sitter där nu. Nu sitter han bredvid oss. Så det är nice. Nu lyfter vi. Ha det bra. Bam! All right! Nu är vi framme i Svea. Vad händer? What's up? Välkommen tillbaks. Tack så mycket. Theodor. Ja, Theodor. Resan tillbaka gick lite snabbare. Det tog typ 6 timmar, typ ganska exakt. Den förra tog typ 6,5. Det tog typ 5,50 kanske till och med. Ingen aning. Vi ska få hämta våra väskor nu. Och min farsa... 5:30. Jaha, oj, så. Farsan väntar utanför med bilen, så han skjutsar med oss. Och jag är så jävla hungrig. Jag skulle fan kunna äta en hel jävla gris alltså, helt ärligt. Bara på en Weber. Helt sjukt. Jag är så jävla hungrig. Ja, nu ska jag i alla fall hämta våra väskor, sen är vi klara och tjena. Wow, vad händer? Filmar du ens? Ja. Jaha, okej, nu är vi på Donken, nu är vi i Sverige. Donken. Det är så här riktig Donken, så här riktig mat. 20 pack nuggets och en triple cheeseburger och en stor vattentugga. Hoppas jag är mätt på det, jag är så jävla hungrig alltså, helt ärligt. Sa du vilka dippar du tog? 3 cheddar som vanligt, vadå, vad annars? Va, alltså, ni kan den eller? Va? Du kan den? Ja, bra. Ja, alla kan den. Bra, den är bara. En triple cheese och 20 pack nuggets, snart, ner i min kagga. Jag har inte ens mätt, alltså jag skulle kunna äta till 20 pack. Ni fattar inte hur hungrig jag var, jag skulle kunna äta en hel jävla pongmeny alltså, bara bam, alltihopa. Jag tror dig. Tro mig, men nu har jag typ ätit upp det här. Nu ska jag hem, käka mer tror jag. Så, ja. Vilken lång vlogg det kommer bli. Det är samma vlogg som vattenparken. Nej. Jo. Och jävlar. Ses hemma.
Ja, vänta, kör. Men när vi kommer...